Den första är tidsstämpling bara och sen så går man vidare. Längs sidan, framåt och sen fyller man på väska. Det är publikens jubel. Här står hon. Simma simmar sedan vidare till matstationen och där finns det också ett par funktionärer. Där de som har bråttom simmar rakt fram och får sin mat där och de som inte har så bråttom simmar runt på höger sida och kan hänga där och äta både kanelbullar och annat som bjuder där. Här går också åt lite folk och du ser till att alla simmare får det han eller hon vill ha att äta innan de simmar vidare på sin resa.